Hej och välkomna till första intrycket och ett avsnitt som jag hoppades att vi aldrig skulle behöva göra. Mm. Nämligen mer Dingo Pictures. Dingo Pictures Anastasia. Som vanligt helt fruktansvärt omslag. Den hunden där nere. What the fuck alltså. Det är verkligen så här bara ett montage med skit typ. Ingenting hänger samman här. Bara, här är något random rystpalats. Och här är Eiffeltornet också. Här bak ju. Det ser ut som att det är saker som är ritade liksom separat. Och sen har de bara ploppat in det där. Men lite så. Den här har ju varit ännu pissigare än vanligt va? För att när jag skulle rippa den här VHSen så såg det ut så här. Kan vi visa ett exempel på hur det blev? Skitbra. Ja, det hade varit lite jobbigt att kolla på det. Förhoppningsvis har vi hittat en bättre version till den här videon. Annars så får ni se det så också. Ja, det är så vi ser det nu i alla fall. Så att det, ja. Nu är vi tillbaka i Dingo Pictures underbara värld. Ja, äntligen tillbaka i the DPU. Dingo Pictures Universe. DPCU måste bli Dingo Pictures Cinematic Universe. Just det, ja, ju, precis. Äldre fråga en gång för mycket eller en gång för lite som min salig maka alltid sa. Må gud ta hand om hans själ. Nästa. Gud ta hand om hans själ. Nästa. Kom ihåg en gång för alla att när vuxna pratar ska barn vara tysta. Kompri? Ja, farmor. Inte alla skelögd, bara ja, farmor. Hon ska ju vara så här 8 någonting. Ja. 35 i alla fall. Det låter som Hova. Folket vill själva regera. Folk är bra dumma va. Undrar om han är skurk eller så. Det är svårt att veta. Lite, en väldigt så här mångsidig karaktär. Men det är också den snubben som gör hans röst. Han är ju alltid skurkrösten. Ja. Lite i allting. Alltså den där, det är någon sån, vad heter det? Dubbelvant eller någonting. Ja, precis, som man ska värma händerna i liksom. Det ser ut som att han har en vas. Som stoppat in handen i. Jag ser till att tsaren är i vägen i natt. I natt. Vad fan händer med hans öga där? Typ, han ryckte till det. Typ. Ser han ond nog ut eller ska jag lägga på en sån liten evil twitch? Det var väl det kanske. Vad fan är det här? Tippar alltså, på tå så. Ja. Är det en bomb han håller? Ja. Som man han håller den i stubben. Ja, det är ju en katastrof som vanligt. Mm. Men vad fan väntar man sig liksom? Och det är en bomb gjorde detta. Precis. What the fuck? Först så följer du med mig hem. Och när du är utvilad så ska vi ta reda på vem du är. Den vagnen kan inte hålla så bra alltså. Oj, oj, oj. Sätet typ svävar ovanför resten. Alltså. Och nu är vi i Alaska då alltså. Ja. Nej, den har Balto utspelat sig. Ja. Den tycker om dig. Vad heter den? Sosha. Sosha. Så jävla fult namn. Det är som att börja gråta. Alltså. Vad fan? Sexjärrespäter. Ja, just det. Ja. Lär så mycket tyska. Man kan. Ja. Där har hon sin råttpapegoja. Ja. Demokrati, blahe, blahe. Var kommer den jävla råttan ifrån? Alltså, den var inte med innan. Nej. Det är nu under de här 6 åren. Bara, jag hittar den här råttan. Blivit vän med den. Nej, den gamla häxan ska hjälpa mig. Häxa! Han bara skrek häxa. Så kommer hon fram en häxa. Det där är en av deras fulaste. Ja. Alltså, oj, oj, oj. Men det är verkligen, när de ska rita fina människor liksom. Ja. Då ser det förjävligt ut. Mm. När de ska rita fula människor. Då är det. Då jävlar lyckas de. Oj, oj, oj. Hon har utlovat en belöning på 10 000 rubel till den som för Anastasia till henne. 10 000 rubel? Vänta, jag har så här. Verkligen. Rock. Vänta, den grejen där bak. Vad är det? Ursäkta mig, men va? Det är en konstig räv typ. Ja, det måste det vara. Ja, alltså, det bara står där. Det är lite så här Django and Tor. Vi var på den alltså. Ja, faktiskt. Den äckliga. Ja, oh, nej. Oh, fy fan. Men jag måste ju sticka ifrån Moskva. Moskva? Som är Rojslands hus. Hur svårt är det att bara rita ett rakt streck? Alltså. Ta en linjal eller ja. Någonting. Men det ska ju vara lite så lite nött trä liksom så. Så ja, jag tycker ja, att okay. De har fått till den texturen väldigt bra. Mm. Den där i taket och vad hände där?
Jag har inte stulit din medaljong. Först när jag kom hem märkte jag att den hade fallit ner i min stövel. Sorsa, har du hört? Min medaljong hade ramlat ner i hans stövel. Ja, sjuka djuren i den hunden här alltså. Vadå? Har du inte träffat på en hund någon gång? Det är ju så exakt sådär de låter. Ja, det där. Man bara samplat en hund. Alltså, jaha, okej. Okay. Är inte Asha din viktiga dotter? Jo, självklart blev hon det med tiden. Men egentligen fann jag henne. Det var natten då tsarpalatset... Det slänger vi in här. Det blir bra. Ja, det var en sån jättelång expositionsbit här där han pratar i 4 sekunder. Ja, det måste vi bryta upp med lite knas. Det är ju, alltså Dingo Pictures tänker på att barn har ju väldigt så här kort attention span, va? Ja, det är, släng in en fågel bara. Fixar det. Hitta inte på en bra story eller ha bra manus eller sånt. Sånt skit har vi inte tid för. Nåja, storförstinnan är trots allt din farmor. Och om du känner igen henne så kanske du börjar minnas något. Så? Alltså jag undrar verkligen hur man kommer fram till att man ska leverera repliken så. Ja, storförstinnan är ju din farmor och om vi går dit och... Så konstig melodi liksom. Ja. Nu har de texten på tyska, bara översatt ord för ord. Ja, det betyder det, det betyder det, det betyder det. Ja, de gör det i huvudet själva liksom. Ja. Så det är därför de sitter och tvekar varje ord för vad nu det betyder på tyska, fan. Sprattla inte så, du välter ju hela vagnen. Va? Fortare, fortare. Och den här jävla lilla klippningen mellan detta. Sjuk jaktscen alltså. Ja. Bjuder du på smart? Bjuder du på smart? Omtagningen där kanske hade behövt säga. Jag kanske tänkte så bara, man gör ju faktiskt misstag ibland när man pratar i verkligheten. Precis. Det är ju realistiskt. Ja. Alltså, bara reflektera lite över vad vi bara kollar på. Liksom, vad fan är det här för skit? Ja. Jag har riktigt alltså... Råttan räcker ut ungen. Det är un... Kolla man bara på den här bilden. Råttan ser ut som att den är på, den springer nu. Hunden står ju still. Så är hundra på den still alltså. Råttan är ju typ så här, den skulle kunna vara nertrampad eller någonting väl. Ja, det är ju alltså, också. Jag gillar också att han har jagat dem till Frankrike liksom. Och det finns bara en väg då till Frankrike. Så han hittar dem direkt. Ja, det är tur. Det tyckte inte jag, det reflekterar inte jag över för det make sense liksom. Ja, precis. Det var ingen konstigt alls. Ja. Brinner soppan ut i alla fall. Ja, det brann inuti den. Ja, vad fan är det? Det brann ifrån soppan. Det är inte så det fungerar alltså. Vad har hänt? Åh, pappa banan. Alltså, va? Vänt, stopp. Sa hon pappa banan? Ja. Va? Alltså, ursäkta, va? Åh, pappa banan. Jag vet inte vad man ska säga ens till en sån... Det är en sån mästerlig replik. Liksom. Vi bara ignorerar att det där hände, tänker jag. Ja. Tills nu har det varit så att Rasputin följt efter oss, men från och med nu så är det vi som följer efter Rasputin. Försiktigt var det så att deras kapade huvud låg i någon buske där, typ. Det ser ut som en jävla svastika där. Alltså den här... alltså... Ja. Du kollar, du ser. Så vet han är skurken. Ja, man kan inte riktigt förstå inte riktigt alltså. Japp. Åh, vad då Frankrike här va? Nu i anhållen! Nedlåtande utlåtande mot tjänsteman! Åh, dessa galningar med så dumma huvud som man... Alltså... Ja. Jag visste att det var något fel på honom! Ursäkta, mademoiselle, men han måste vara galen. Jag det... Han måste vara galen. Så, han drog fram svärdet där och skulle döda hästen typ. Ja. Och sen så bara försvann svärdet plötsligt och bara, nu har vi honom under kontroll. Paris är så vackert alltså. Det är fin stad. Här har de verkligen lyckats tycker jag. Ja, du har varit i Paris väl? Ja, det var exakt det här. Det, ja, alltså, inte en enda rak linje någonstans. Sådana katter finns överallt. Ja. Det här är också nya hus som de har ritat till detta alltså. Nej, det är ingen pictures nu. Får ni sakta ner med ambitionerna här? Ja. Ja, och det gjorde de direkt. Ja. Alltså den snoven var tuffa. Mais oui, c'est la medaljong. C'est la medaljong.
Ja, men det är en bra franska när man får till någonting. Verkligen. Åh nej! Var kom han ifrån? Från ingenstans verkligen alltså. Det ser ut som att det är lite bacon och har satt in i ramen där. Typ, alltså hon, jag är rätt säker på att det där huvudet har varit på en av aporna i tassen. Vänta, va? Åh nej! Det är helt honom, men alltså det ser fan ut. Det är lite så. Samma form typ. Ja. Och han har en bomb också. Han håller den fel dock, han ska hålla den i stubinen. Ja. Fan, den har inte fått springa hela Paris. Alltså. Sjukt! Stopp! Vad gör du? Hjälp! Hjälp! En bomb har inte fått springa ett helt palats. Men den här... Den dödade inte ens de som var på den nästan. Så vänta, det där var så de besegrade Rasputin. Ja. Kicka bomben till dem. Springsan. Och nu blir det Pocahontas. Ja, inte den bilden musik. Med Pocahontas exakt. Bilden och låten, alltihopa. Precis där skulle det börja. Hej, hej, hej. Precis. En prins för Egypten. Nu är vi inne på trailers då alltså. Så den här finns också dubbad på svenska alltså. Nej, då måste vi få tag i den också. På något sätt. Åh nej! Vänta, Golden Films Presents. Detta är ju ett annat företag. Nej, så där hade aldrig Dingo Pictures ritat. Oj, oj, oj. Vi sjunger våra sånger. Alltså är det här bara reklam för Kina? Vad är storyn? Kom hit på besök. Ja. Alltså man får ingen idé om vad den här faktiskt handlar om. Ja, det är något i Kina ju. Ja, men det är också, den tecknade den i Kina. Oj, oj, oj. Sitt så många andra tecknade, men inga i Kina faktiskt. Nej, nej. Kan bli spännande. Alltså det är glitchande det här. Oh. Alltså det är inte glitchande, alltså, det ser bara för jävligt ut. Ja, ja, jo. Som att de har ritat om dem helt och hållet i varje de frame. De har ritat bild för bild liksom. Och så bara, ja. Inget matchar. Ja, ja. Nej, men det där var... Dingo Pictures Anastasia. Snälla skicka inte fler Dingo Pictures. Fy fan vad de har pissat. Det är en av de tråkigare faktiskt. Definitivt. Det var det. Den här filmen röstades fram på Patreon där vi har lite omröstningar då och då om antingen filmen ska se till första intrycket eller till biosnack eller filmsnack. Ja. Där vi mer recenserar filmer på riktigt. Man inte bara snackar skiten. Vill ni vara med och rösta fram filmer där kan ni spana in vår Patreon-sida som finns länkad i beskrivningen. Så ses vi i nästa video. Hello.